Hallå, hallå! Idag är det en speciell dag. Kan du vara tyst? Hallå allihopa! Idag är det dags för Elvis födelsedag. Grattis på födelsedagen Elvis, du fyller ju ett år. Så himla häftigt. Ett år, hur känns det? Hur känns det att fylla ett år? Jo, men det känns rätt bra alltså. Det känns bra. Det känns bra. Och vi ska öppna paket för dig idag. Vi ska fira dig. Vi har en massa besök som kommer. Stolt mamma har vi här också. Ja, och stolt Erik. Jag är så stolt. Så stolt. Ja. Vilken fina, vad fan vad snygga kläder de har. Jag tog på en dag. Jättefin. Jag köpte dem häromdagen. Ska du jobba lite? Med tanke på det, här är en bild på min pappa ser jag här. Den låg här på skrivbordet. Här. Va? Här är min pappa. Där. Här är han. Jo, men framförallt den här bilden från igår. Jag ska lägga upp en bild här så får ni se. Tycker ni att jag och min pappa är lika? Nu kollar på den här bilden när jag är gammal. Jag tycker i alla fall att vi är ganska lika. Det skulle kunna vara så att jag kommer se ut sådär. Jag må ha leva. Jag må ha leva ut i 100 år. Jag visst ska han leva, jag visst ska han leva. Jag visst ska han leva ut i 100 år. Ett fyrfaldigt lever, Elvis han lever. Hipp hipp. Hurra, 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 hurra. Ska vi öppna på andra sidan? Den här tror jag... Det var fint jul, Elvis. Den här ska nog sitta här. Det ser ut som det här på pappret. Kolla! Han blir i alla fall väldigt glad för paketet. Alltså, jag är så jäkla vild ibland, alltså. Jag råkade säga, jag skulle swisha 3000 till en kompis. Och så swishade jag till fel person. Och sen så efter jag bara, fuck, när jag swishade till fel. Så bara skulle jag messa en annan kompis som ska komma hit med sina barn idag. Så tänkte jag skriva så här. Vi bjuder på pannkakor, bara som du vet. Och så råkade jag skriva lite fel. Då skrev jag så här. Vi bjuder inte på pannkakor som ni vet. Vi bjuder inte på pannkakor, alltså random. Vi bjuder inte på pannkakor. Då fick jag tillbaka såhär, fuck, då köper vi egna. En typ att dricka vatten efter min tarmsköljning. Väger 50 kilo typ. Tänk dig sms'et, man ska få barnkalas och sen är det nu jävla. Då skriver du om sms. Bara så ni vet, vi bjuder inte på pannkakor. Okej, men vad fan bjuder ni på? Vi har inte skrivit något vad vi bjuder på alls taget. Där måste jag fråga honom, tarmsköljning. Vad är det för något han har gjort för någonting? Det blir intressant. Han kanske har gått på någon sån här och stoppat in en slang i rumpan och bara tömmer ut allting. Det jag hört om. Men skulle du kunna ge ett av de här bästa tipsen som du har fått? Alex, ursäkta, jag avbryter dig, men... Du har aldrig gjort cleansing, va? Du har aldrig gjort anal-cleansing. Anal-cleansing? Ja, men alltså ren cleansing. Nej. För jag kände, ursäkta, men jag har suttit här med dig 2 timmar. Och jag tänker på att du behöver nog kanske klänsa dig ordentligt. Nej, men alltså det luktar lite. Där. Nej, men det finns något nytt nu i USA. Alltså man sätter in det så att det går in i kanalen i pungen. Så att du svettas ut alla. För det här är inte okej alltså. Jag har suttit här i 2 timmar. Och du har luktat väldigt mycket pungsvett. Jag luktar ganska illa då. Alltså. Ja. Jag kan gå och tvätta om. Ja, jättegärna. Lite. Det skulle jag uppskatta faktiskt. Ja. Nej, men jag sköljer av pungen lite då. Jättegärna. Ja. Tack. Det skulle uppskattas, Alexander. Ja, hej då. Alltså, vad fan? Här har man suttit i 2 timmar. Han har inte ens tvättat pungen. Vad fan? Nej, vad dags att gå. Var lite intresserad av, men aldrig gjort. Så det blir intressant att veta mer om det. Jag tänker så här, bara till det där med tarmskärmen. Om man gör det, man bara tömmer ut allting och så ligger man där och kväljer och ligger och liksom pulserar ut avföring under en viss tid. Och man bara rensar hela tarmen. Men fan, borde det inte gå någon dag tills allt är tillbaka igen? Eller? Man processar ju mat hela tiden. Vilka inte ni? Är det någon av er som har gjort någon tarmsköljning? Man får höra lite på hur det är. Är det bra? Hur känns det? Mår man bättre av det? Ska man göra det typ varje dag? Eller ska man börja göra det en gång och sen är man bra typ ett år framöver?
Intressant att höra. Alltså vad händer, Jonna? Du har ju fått en uppgift. One f***ing uppgift. Du ska laga något som man lär sig när man är 5 år gammal. Du ska laga muffins. Och vad fan är det här för något? Har du någon jagat en jävla pannkaka eller? Alltså det här är... Ja. Vad är det här? Det här är inte muffins. Nej, det är inte det. Vad är det här för något? Jag vet inte. Det ser ut som en svamp. Ja, det är svamp. Det är bakteriekultur. Jag skyller på att det är för små muffinsformar. För små muffins... Tänker du att en plåt är en muffinsform? Ja. Kolla muffins. Det ser ju för jävligt ut. Vad är det här? Jag skyller på att det är för liten ugn. Jag skyller det på för små muffinsformar. Ugnen. Ugnen skulle vara kanske så här stor. Ja, hit kanske. Hit. Det här ser ju helt freak ut. Det här är alltså muffins. Jag tycker det är glasklart. Den lever ju. Nu är jag Erik i affären och letar efter mjöl och ägg. För att de här cupcakesen vi gjorde, som Jonna gjorde, de totalt misslyckades ju och blev helt sjuka. Med ett monster, Tjernobyl-monster blev det. Men nu letar vi efter vetemjöl. Hur går det, Erik? Vetemjöl. Fascinerande svårt att hitta vetemjöl och de pratar inte engelska. Vad heter vetemjöl på spanska? Skriv redan ner så vet jag nästa gång vi är här. Men vet du vad vetemjöl heter på engelska? Flower. Flower? Yes. Men inte det blomma? F-L-A-U-R. Ah, flower. Flower, floor. Ah, okej. Men det finns inte. Det är jakten på det försvunna mjölet. Ja, eller så använder man bara Google Translate, Erik. Vetemjöl. Harina de trigo. Harina de trigo. Hello, excuse me. Harina de trigo? Harina de trigo, si. Men här ska vi vara. Harina de trigo, här var den. Här är det, Harina de trigo. Nu ska jag och Erik köra en liten försenad morgonrutin. Ni har varit lite fixa med Elvis födelsedag. Och den här är grym. Ni har säkert sett det, några av er. Men om ni vill ha hela rutinen så länkar jag den här uppe. Vi gjorde en video om det precis nyligen. Det var nog videon som kom ut precis innan den här. Så kolla in den om du vill ha en grym morgonrutin med meditation och lite annat. Ja, men man bara kliver rakt in i energin och sen blir man 25 år yngre om man är gammal och 25 år äldre om man är lite ung. Nej, men man blir perfekt. Man blir som en dopad smurf blir man. Ja, men en dopad smurf, jag känner det. Ja. Så bra. Okej, Erik, nu ska vi prata om något väldigt, väldigt viktigt. Vi ska prata om varför man inte ska kolla på porr. Alltså, ni vet ju vad porr är. Varför ska man inte kolla på porr? Vad är porr för någonting? Porr är väl som här när de gör blommor och bin. När de gör blommor och bin. Fast det kanske är typ 12 pers som gör blommor och bin, blommor och bin samtidigt. Överallt. Ja, men först och främst så ska jag säga att man får absolut kolla på porr. Det moraliserar jag inte kring, men... Och jag har kollat på väldigt mycket porr i mina dagar. Vad har du haft favoritporr? En rumpsexkille faktiskt. Rumpsex? Alltså anal duty? Ja, absolut. Vad känner okay. du? Nej, men nu är det jag som ställer frågan här. Yes, alltså den... Jag får svara, men inte du. Okej, men jag tar det. Okej, nej, men det som är intressant tycker jag. Jag kollar inte på porr alls längre. Anledningen till det är primärt att jag tror att man blir sämre i sängen av att kolla på porr. Och grundtanken till det är att... När man kollar på porr, i alla fall när jag har kollat på porr, så kollar jag oftast väldigt kort tid. Och jag är väldigt fokuserad på det visuella liksom. Jag är inte i min kropp, jag är inte i mina känslor, utan jag bara tittar och är med ögonen. Och sällan mer än 2 minuter, ofta mellan olika klipp. Och medan om man faktiskt ska ha sex eller vara med en man eller kvinna, så... vill man ha mycket mer fokus på känslorna. Eller jag vill det i alla fall. Jag vill vara i platsen, jag vill känna lukter, smak, känsel. Men jag vill ta och veta vad som händer liksom. Mm. Och det är motsatsen till hur jag beter mig när jag kollar på porr. Så menar alltså att vi säger att man kollar på porr och så onanerar man med 4 minuter. För man kollar på liksom wildcat fuck two men.
Definitivt. Då okej, okay, så jag är åtminstone normal. Jag kollar på rumpsex. Du kollar på Wildcat fucks two men. Two Catman. Two Batman. Men då blir det så, då blir man ju grym på och liksom onanera på 4 minuter. Ja men precis. Och att komma snabbt. Och du blir grym på att se saker. Du blir grym på att titta liksom. Ja. Oj, du jag har tränat mig själv då till att se många olika kvinnor. Jag har tränat mig själv till att bara se det visuella. Jag har tränat mig själv till att inte vara i kroppen. Jag har tränat mig själv på att göra det fort. Alltså så här, man, fan, jag drar en snabbis innan jag kör igång med jobbet liksom. Ja, visst. Medan om jag ska ha sex, då vill jag ha sex i en timme kanske. Jag vill vara väldigt närvarande. Jag vill inte stressa på något. Lampan är ofta släckt. Jag ser inte ens någonting. Jag vill vara där och då. Och porr blir motsatsen till det. Och i ärlighetens namn, jag har lätt runkat och kollat på porr 10 gånger fler gånger än vad jag har haft vanligt sex. Och det är liksom så här, min hjärna blir programmerad att det är det här som är det vanliga, inte det här. Och tro fan, jag blir dålig i sängen då om jag tränar på någonting som inte alls har med sex att göra. Min kropp associerar sex med att titta på någonting i några minuter istället för att vara närvarande i någonting i flera timmar. Men man blir ju bra på det man tränar på. Så blir man bra på att komma på 4 minuter och kolla på liksom 200 satt på varandra, då blir man ju väldigt bra på det. Så det är sjukskalle. Vad har du? Komma på 4 minuter och kolla på liksom 200 satt på varandra. Nej men såhär, kort och gott, träna på det du vill bli bra på. Och jag tror, för mig i alla fall, så har porr bara gjort mig sämre på det jag faktiskt vill vara bra på. Och sen är det en hel drös med moraliska aspekter och andra grejer som gör att det blir krångligt. Men jag bryr mig inte ens om dem i det här sammanhanget, utan för mig handlar det om hur påverkar det mig och mina relationer. Och jag tror att det påverkar dem jävligt dåligt alltså. Det är inget bra, inget bra. Så sluta kolla på porr. Vad ska man kolla på istället? Ska man kolla på något? Eller finns det mjukporr? Eller finns det, nej? Alltså, om jag kollar på någonting, då kollar jag på stillbilder på nakna kvinnor, för det tycker jag är väldigt sexigt. Och det blir en mindre dramatisk grej. Och jag försöker att inte så här ha all fokus på det, utan snarare använda det för att ta mig till någon fantasi. Liksom. Mm. Och att det blir en mjukare grej i det, men framförallt så är jag mer närvarande i min egen kropp. Alltså, titta lite, känna mycket. Snarare än att bara titta och inte känna alls. Mm. Den där rörliga bilden, den där starka, grova scenen suger in min uppmärksamhet på ett sätt som en naken bild inte gör. Nej. Och sen kan det vara svårt också att komma tillbaka till sitt vanliga sexliv sen, för att man har kollat på så mycket annorlunda, konstiga och får också nya saker hela tiden. Ja, yeah, two cats, one man, eller så one man, two cats. One wild cat, two men. Ida går inte med på det, så du får inte släppa in katten i sovrummet. Inga katter där inte. Ja, men det är verkligen så. Så att mindre porr, mer verklighet. Det tror jag på. Nu kommer alla gästerna snart. Allt håller på att bli klart här. Det kommer bjudas på blåbär och hallon och meloner och lite allt möjligt. Det här är vegansk grädde. Det här är veganska pannkakor. Det här är den vanliga. Vad fina presenter du har fått, Elvan. Det spelar, Elvis. Oj. Ja! They see me rolling, they hating, trolling and trying to catch me riding dirty, trying to catch me riding dirty. Sådär, nu har alla gästerna gått. Nu ska vi ta ett litet födelsedagsbad. Barn, födelsedagsbad. Ja, nu ska vi gå och bada. Är du laddad? 1, 2. Alltså. Nu är en ny dag och jag ska faktiskt svara på lite lyssnafrågor snart. Det ska bli kul. Men innan det så ska jag och Ida spela in en podd. Sånt är livet-podden. Tjena, jag är taggad. Du ligger taggad som få. Mm. Fan vad skön ställning. Det här är perfekt. Ja. Jag kommer faktiskt snart också släppa lite mer info hur man ska bygga en bra podd. Och det är såna här grejer. Is the shit.
Elvis har käkat lite på den där. Nej. Ja, han biter ju på allting. Förutom mat biter han inte på. Ja, då kommer vi till lite lyssnarfrågor då. Jag får börja med tacka hemskt mycket för alla lyssnarfrågor. Börja med Erika Söderlund. Kommer ni renovera huset i Spanien något? Nej, det kommer vi inte att göra. Inte mycket alls. Det var fixat. Det renoverat för 2 år sedan så att vi slipper det. Vi har ju gått igenom en extrem jäkla renovering hemma. Så det är faktiskt väldigt, väldigt skönt att slippa det. Så att nej Erika, men stort, stort tack att du ställde frågan. Nästa fråga kommer från Eleanor Molin. Och den lyder då alltså att vad är det bästa och sämsta med att bo utomlands? Det bästa, det är ju det här fantastiska vädret. Wow. Helt, helt magiskt. Och vad är då det sämsta då? Alltså det bästa, det måste förtydliga lite mera till och med. Det är så att i Sverige är det så sjukt dåligt väder, så sjukt länge. Så att då kunna under de sämre månaderna vara här, det är helt magiskt. Det sämsta, ja men det är utbudet i matvaruaffärerna. Vi har ju sprungit runt och letat land och rike för att få ta på vår havredryck och havregurt och allt sånt där. De ligger inte lika långt fram. Sen när vi väl hittar det så fanns det typ 2 kvar. Så att det är det sämsta. Lite svårare att hitta utbudet om man ska äta veganskt. Hej Elvis! Här har vi sötnosarna. Adam Jansson har en fråga. Kan inte du börja umgås lite med Henrik... Persson Ekdal, Henrik Ekdal Persson, Rickard Elén och Jon Olsson. Jo, jag gör faktiskt lite grann redan det. Henrik Ekdal ska jag träffa nu i veckan. Och Rickard Delér, vi ska grilla hemma hos honom någon av dagarna nu. Då kommer antagligen Jon Olsson vara där också. Vi får se, jag tror Janne skulle dit i alla fall. Så, jo men jag hänger lite grann med dem redan. Så, vi har bara varit här någon vecka så man får sakta... Men säkert komma in och hänga lite grann med infödingarna här mer. Så där, storshoppat. Vad har du köpt för något, Färin? Ja, frågan är nog vad du har köpt. Jag har faktiskt undan med lite saker. Jag undan med en ryggsäck och ett par sandaler som jag ska visa er. Jag kände att, nej, det är dags att unnas lite grann. Så som Rebecca Stella sagt, lyssa. Nu ska vi visa upp den första presenten. Det är den här. Det är... ett par tofflor, storlek 45, ett par Gucci tofflor. Jag tycker att de var väldigt fina, de påminner mig lite grann, det är så här tigrar på dem. Men man skulle nästan kunna säga att det är vargar på dem. De påminner lite grann om varg, om vargar, hungriga vargar. Vi testar dem, får vi se om de stora fötter på plats idag. Har inte du 47 säger du? Jo, jag har 47 typ. Köpte du 45? Ja, det var det största de hade. Ja, men de passar. Men bara, kolla här bara. Dock, det är min alltså stor tå. Eller är de för små eller? Nej. Tycker du de är för små, Jonna? Ja, lite. De är lite för små? Ja. De här kan ju inte ha. Nej, det bak sticker ju hälen ut. Hälen sticker ut? Ja. Fy fan. Ja, men de här får vi lämna tillbaka då. Det gick inte så bra där. Lämna tillbaks. Ja, vi testar nästa i alla fall. Här har jag faktiskt drömt om länge. Det här är ryggsäcken, något jag använder så sjukt mycket. Och det här är min drömryggsäck. En Louis Vuitton rygga. Och vad fin. Och det som är häftigt med den här, det är att den är gjord, den är vegansk. Den är gjord på bomull. Gjord på så här pressad bomull. Nu testar vi den. Ja, men den är fel storlek på. Det var för stor rygg. Där. Tycker du? Den var jättefin. Den här var schysst. Den här funkar. Jag fattar fortfarande inte om man kan göra en ryggsäck i bomull. Ja. Den är sjukt. Ja, men den här är bra i alla fall. Den här kör vi på. A few moments later. Ja, skorna var för små. Eller sandalerna var för små. Men väskan var i alla fall jättefin. Stort tack för att du kollat på det här. Ställ jättegärna frågor nedanför. Jag kommer svara på massor av andra i nästa vlogg också. Så att stort, stort tack att du kollade. Ha det bäst. Prenumerera gärna på kanalen och tryck gilla om du gillar. Puss och kram. Vi har nu inte kollat på liksom 200 så på varandra. Då blir man ju väldigt bra på det. Det är sjukt. Vad har du?
Nej, men jag menar alltså mer hundar. Ja. Men, nej, men alltså man kollar inte på... kolla din internethistorik.